Speriamo che sei al meglio, insomma. Masken. Masken. Vad gör du? Bra, Alex. Perfekt. Mycket bra. Har du Johan i hjälp då? Här är stövkontrollanten i hjälp mig. Hallå. Hej på stövkontrollanten. Vad gör du där? Jag är fasta på knät. Nu har vi här nu, jävla hårt! Snyggt! Och action! Fortsätt action, action! Go, go, go! Action! Action! Jag tänker Johan på att han har den på födelsedag. Ja, men bra action gubbar! Pojkar, det var trevligt att vara här med er hörni. Ja. Och fin utsikt har vi. Åh oh, jävlar, idag var det god glögg. Man känner sig som man är king of the world uppe här. Allt ser mitt. Allt är så. Nej, det här var inte. Det var lite glögg. Det var godaste glögg vi har fått till. Alex, det är så mycket bättre då att du kickar över. Nu får vi ta oss ner här. Jajamän, det blir ingen annanstans än här. Oh,
Woohoo! You go, girl! Heya, heya, heya! Mycket bra! Lite kvar! Thank you.